Jag är så gammal, jag kan inte ha det här kvar. Och jag vill inte att det ska säljas en hit och en dit. Jag vill gärna donera allt detta till någon som kan ta hand om detta och bevara detta. Här var vi 4 gubbar som klippte blågula band, allt vad vi orkade. Invigning av den här fina avdelningen. Mina grejer är här nu, va? Det är hedrande. Hallå, hallå! Hallå, hallå Douglas. Nu är vi här i Österbymo. Hur är det med Jörgen då? Jo, det rullar ju på. Det är lite skavanker och lite kol och jävelskap. Usch då. Som har drabbat mig, men det får gå. Det får gå ändå. Sen har jag tappat en tand. Vad har du gjort nu då? Har du slagits? Nej, den ramlade bort bara. Det är på gamla gubbar, det ramlar bort tänderna. Så är det. Det får man finna sig i. Jag minskar lite i vikt. Ja. Något positivt. Ja, du. Vi har ju träffats flera gånger efter jag gjorde avsnitt. Vi har ju åkt moped tillsammans. Ja, det är jätteroligt. Ja. Jag åkte till och med till Gränna, Visingsö. Ja, fick jag åka på min italienska moped. Motom. Ja, du hade motomen. Ja, precis. Ja. Men sen köpte du moped av mig när du åkte hem. Jajamän. En Solo. Jättefin, unik moped. Finns inte någon mer sån? Du har ingen sån mer sett? Nej, har jag inte. Nej, Solo. Den åker min fru på. Ja, jag förstår det. Hon är nöjd och belåten. Jajamän. För snart går garantin ut, va? Ja. Men var är vi någonstans då, Jörgen? Ja, nu är vi i Österbymo på det här förträffliga museet. Där. Och de har samlat i många, många år här, va? Men nu, de fick ju min samling också. Det är tack vare dig. Du la ut en film, Moped-Jörgen del 2. Jag är så gammal, jag kan inte ha det här kvar. Och jag vill inte att det ska säljas en hit och en dit. Jag vill gärna donera allt detta till någon som kan ta hand om detta och bevara detta. Det handlar om mina påhängsmotorer och då vill jag ju så gärna att de skulle hamna i grannkommunen här, helst Tranås, men det var inte intresserade tyvärr. Så det blev Ydre kommun istället då, va? Här i Österbymo. Och det har byggts så himla fint här inne, det kan vi titta på strax. Det är hedrande. Här var vi 4 gubbar som klippte blågula band, allt vad vi orkade. Invigning av den här fina avdelningen. Stiga-grejerna inte minst, längst bort. Mina grejer hit om Stigas. Och sen deras samling av mopeder och motorcyklar här. Mina grejer är här nu, va? Oj! Här har vi min donation. Jag har en kompis som bor i Mjölby. Han säger, du är snäll du, säger han i telefon. Du är snäll du, som har gett bort så mycket fina motorer. Men nu har det hamnat rätt. Och det här är en helt rätt plats, tycker jag. Och det är så fint exponerat och det är överblickbart på alla vis. Hedrande. Har du fått bestämma hur det ska se ut här inne då? Nej, det har de gjort själva. Jag får skruva och leta reglar i väggarna här för att det skulle hålla. Ja, det är suveränt fint gjort. Men nu är de ju lite bekymrade för att jag har ju mer grejer än så få av mig. Så att det får inte plats riktigt. Så vi snackar om att flytta ut den här väggen lite grann så småningom. Vi får se hur det går. För jag har ju andra grejer som kan stå på golvet här, va? Lite stora fordon. Men den dagen, den sorgen, vi får se hur det går. Sen det sista de fick av mig nu, det var ju den motorn. Det är ju en demonstrationsmotor, en saxmotor. Den var de hämtade förra veckan. Den och pilotmotorn, den fick de förra veckan. Och den lilla med en liten specialgjord tankhistoria, den fick de också. Det var det sista de hämtade. Jag vill inte framhäva mig själv på något sätt, va? Men det här, om man börjar räkna, så finns det faktiskt 24 stycken unika påhängsmotorer i den här lokalen. Och det går inte att få fram en sån samling en gång till. Det är jag övertygad om. Och i Motalas motormuseum, det har de 14 stycken påhängare som de är jättestolta över. Men här är ju 10 stycken till. Jörgen, det märks att du gillar dina motorer. Ja, det är fina. Jag har ju växt upp med de här. Den första jag körde på en gång i tiden, det var min pappa hade lånat en flink av en svåger som hade cykelaffär i Tranås. Och den var den första jag fick åka med. Då var jag inte mer än 13-14 år gammal, va? Och det var
en speciell upplevelse som man kommer ihåg än idag. Va? Nu har jag en flink hemma och åker med om jag vill. Va? Så att, men det var den första jag fick kontakt med. Och den vanligaste som gick, det var den, Victorian. Den såldes i enorma mängder. Va? Och den var ju besläktad med Fuchsmotorn. De är ju nästan lika de båda. Va? Det sägs att en gubbe som jobbar på Victoria-fabriken snodde idéer härifrån och sen gjorde han en egen fabrik i Österrike. Och då blev det den. Om det nu är sant, det vet jag inte. Men det ligger någonting hit. Där borta har vi en Lohmann, det är en diesel, den som är längst bort i hörnet. Så den går ju då med fotogen och olja i. Och sen får man trampa som en jävla idiot innan han går igång. Va? Nära hjärtinfarkt. Och har det tur går han igång. Va? Jag har sett en sån på mopedhall i Mjölby en gång i tiden. Han fick igång sin Lohmann, den gubben. Men det är inte lätt. Jag har aldrig startat den. Han är nästan nyskick, men jag har aldrig haft den igång. Den ska man stå och sparka sig fram på bara. Va? Men jag satte en Amo-motor på den. Va? Amo. Och den här har jag kört med på olika sjöar i vår hembygd. För nu är den monterad med, det är ju till is. Det här är rollerblade. Då ska jag gå på asfalten, men de här hjulen, de är gummiklädda då. Va? Så nu är det lite fel i sin montering. Och då, den här ska dit ner. Då ligger de här nära isen. Va? Sen när jag ska köra med is på isen, då drar jag ner, den ser ni här. Så. Då går han på isen. Då är rollerbladen borta, som ni förstår. Och sen fick jag beställa en sån här gasfjäder som lyfter 17 kilo. Så att man går ner lagom i isen där. Och så bara köra. Gas och köra. Här är gasen. Fort sakta. Mm. Det är som uppfinnar-Jocke du. Ja, det är ibland klickar det till i gamla huvudet. Det här är en bra grej som jag hittade på en gång. Den här, det är en häcksax. Man hänger här på båtkanten. Sen sätter man sin ekomotor här på och drar igång motorn. Sen klipper han vass i kanten på båten, bara man får någonting ro. Så det är en stor häcksax som klipper vassen. Suveränt. Det har jag hemma på min cykel också. Va? Som det är ju med rulle på bakhjulet. Så egentligen kan man ta den motorn, den cykeln åker ut i sjön. Ta den motorn, sätta motorn här på snurran och köra ut på sjön och fiska. Och sen ta den motorn, sätta den på cykeln igen och åka hem. Det är den här ekomotorn. Och sen på våren kan man ju använda samma motor för att sopa. Det är en sopmaskin. Ja, va? Det är sådana laggårdsborstar som man har skrotat ner och fått i ordning. Så att, han sopar och det ryker som vanken. Inga problem. Det var länge sedan. 2005. Jag gjorde en liten bil med samma motor bak. Ekomotorn. Vilka minne. Och den här lilla bilen köpte jag med de här gubbarna som hade svenska agenturen av den här jordfräsen som heter Mantis då. De höll till i Sollentuna. Och de köpte den här av mig till sina barnbarn. Det är lite överdrivet. Ja, men det minne. Ja, det finns inget att anmärka på. Allt är så bra. Det är lika bra som jag hade det hemma. Nästan bättre. Det är helt suveränt. Det är massiv ek, tjocka ekplattor alltihop. Jag jobbar på gymnasiet över inredningsutbildning. Där hade jag tillgång till ekmaterial. Men säg ingenting till någon. Jag hade förlåtit och preskriberat vid det här laget. Det är en fransk påhängare, det är med rulle på framhjulet. Och den Mosquito heter den. Mosquito Baby. Den stora moskiton.
Den har aldrig gått, en helt ny automatväxlad. Men vad är det som är bortanför här då? Ja, här har vi Stigas stora avdelning. Och det är ju, ja, jag kan ju inte berätta så mycket om Stiga, men jag ser skidorna där borta, de långa, de har jag donerat. De hade jag hemma. Och det är också Stigas försäljning. Jag hade massor med grejer på sin, ända sedan 1935 och fram till även i nutid så har ju Stiga varit förknippat med Tranås. Och fruktansvärt massa grejer han plockat fram genom årens lopp. Stig Hjelmqvist, även kallad Putte Hjelmqvist. Och han var ju framåtsträvande person som såg digniteten i alla de här grejerna. Va? Och en del gick bra, en del gick sämre. Vissa grejer finns ju än idag, va? Med Stigas namn på, inte minst gräsklippar och snöslungor och sånt. Det har vi här i den avdelningen. Av otrolig produktion. Till och med leksaker importerar han. Elektriska tåg. Han såg idéer ute i, inte minst i Amerika, som han köpte hem då till Tranås. Förr i tiden var ju massor med grejer i Tranås. Och det var ju de här ishockeyspelen inte minst, va. Det satt ju kärringarna hemma och målade gubbar. Det var fruntimmer i Tranås och målade olika gubbar. Det var hemarbete. Min pappa jobbade på järnvägen i Tranås, va. Hade mycket kontakt med Stiga. Han tog hem med sina spel till mig och min bror. Men det dröjde inte länge förrän spelet hamnade på vinden. Vi var bara osams. jag var väl en dålig förlorare förmodligen. För det försvann. Och dubbelspelare på den här ju. Ja, det var konstigt. Det har jag inte sett förut. Det var ju två spelare. Ja, 2-2. Ja, de sprang 2-2. Ja, det har jag aldrig sett tidigare. Till och med sånt här, va? Till här. Stiga handvisp. Otroligt. Himla fin. Det här är kvalitet. Det känns ju att det är kvalitet. Kan man byta färg om man önskar. Ja, det har jag aldrig sett här förut. Men det är ju Stigas. Det skulle ju Stiga-folket prata för. Va? De kan ju det här. Jag har min avdelning där lite annorlunda. Man åker till Veteranmotormuseet i Österbymo. Och sen betalar man 80 kronor i entré. Då får man se hela härligheten. Inte bara det här, mina och Stigas grejer, utan allt. Det finns massor med grejer. Det tar en hel dag att gå igenom alltihop. Och sen har vi fika med här och glass och dricka allt möjligt. Det är ett mycket, mycket lämpligt utflyktsmål, tycker jag. Kan vara i sommar. Och även kommande somrar, givetvis. Får ni titta på mina grejer. De måste nog tycka att det var en jävla tok. Men det bryr jag mig inte om. Det är ingen som tycker att du är en tok. Ja. Ja, nu har vi varit i Österbymo och sett museet och den samlingen som tidigare var i det här rummet. Här fanns allihop tidigare och sen har jag donerat dem till museet i Österbymo. Och enda förutsättningen mot kravet jag hade på de gubbarna, det var att det här rummet skulle spacklas och målas om alltihop, för det var ju massor med hål i väggarna överallt. Och det gjorde de så himla fint. Så nu är det som nytt hela mitt pannrum. Och nu står min Henkel här istället. Som en blickbång faktiskt. Och den kan jag ju köra med om jag vill. Jag bara lyfta ner den och köra. Han går som han vore ny. Vad du nu hittar på? Här ser Douglas. Det finns lite kvar. Jag har Noletten 1953. Autopeden 56, kanske någonting 55. Och det var min mammas. Det var den jag började samla en gång i tiden. Så den allting började med. Och han är i nyskick. Till och med Butsdrasen finns kvar, alla verktyg, allt finns kvar. Han går så himla fint, va. Så den vill jag gärna behålla också i den längsta. Sen har jag en cykelmaster där, den går jättebra också. Och sen har jag en King.
Den här ska vi få också sen så småningom i Österbymo. Det kör ju barnen med och jag kör ju också själv med den, va. Det är en liten motor ligger där och centrifugalkoppling. Och sen barnen kan köra, titta och se. Vi sätter sig och åker, motorn går. Så stannar han fort, sakta, fort, sakta, fort, sakta. Det räcker. Behövs inte mer. Alla barn kör direkt. Jag satte på motorhuven förra året. Lite snyggare. Här har vi den gamla flinken. Och det ser du hur den fungerar här, va. Frikoppling. Och drift. Det är det hela. Och sen på den har jag råkat sätta en motor där också, va. Det är en Fuchs-påhängare. Båda två går jättebra. Och den som startar lättast av alla, det är den här. Det är en Disella, en dansk. Den går fruktansvärt fint. Då fäller man ner på däcket där, va. Så. Och så frikopplar. Du ser här, va. Frikopplat. Jag satt på förlängt lite grann här, va. Den låg här nere för det var så dumt. Mer bekvämt här uppe. Så. Vad är det här för någonting? Det är en kulig. Jättefin, han går så bra. Och du ser, jag lastar den säcken så nu imorgon åker man till soptippen. Lägger den fram och kör vidare. Det här är suverän. Och den köpte jag för länge sedan i Örebro. Den går himla fint. Och du är ju upptagen ändå, säger jag. Ja då. Försöker hitta på saker och ting. Det får bli vad det blir av det. Ja du Jörgen, nu ska jag hem och sova. Ja, det gör du rätt in, Douglas. Du har gjort en fin gärning idag. Får se vad det blir för resultat. Ja. Får retuschera mig. Jag har väl varit lite för frispråkig stundom. Det ordnar vi. Ja, men så kommer jag gärna tillbaka och åka lite mer moped med dig. Ja, det är väldigt trevligt. Vi får hålla kontakten. Jajamän. För sommaren är lång än, så att jag tycker vi kan göra det. Jajamän. Då ringer jag till dig. Det blir jättebra det. Ja, Så är vi på återseende då. Ja, absolut. Hej bara. Hej med dig, Douglas, vi ses.